Välkommen till Expressen. Välkommen till Expressen. Ja, tack så mycket. Mikael Karlsson heter jag. Hej. Ja, hej. Jag söker debattredaktionen och Carolina Skoglund. Ja, då kopplar jag dig till henne här. Ja, men tack så mycket. Varsågod. Carolina Skoglund. Hej Carolina Skoglund, Mikael Karlsson heter jag. Hej. Vi har talat tidigare. Jag tror vi tappade. Ja, exakt. Förlåt, jag har inte tid. Jag vet att ni ringer från Granskning Sverige. Jag har inte tid att faktiskt titta och prata med er på det sättet. Jag ringer inte från Granskning Sverige. Jag ringer som privatperson och har bara en enkel fråga till dig. Ja, det var ju skiten att skicka den per mail då, helt enkelt. Jaha, du har... Ja. Men vad har du för mailadress då? Då är det debatt@expressen.se. Ja. Du, jättebra, men nu är jag ändå håller på luren så jag tänkte bara fråga dig en sak. Ja, nej men det är inte tid för era... Jag har bara en enkel fråga. Du har tid med en minut i alla fall. Ja. En minut. Det har du tid med. En enda minut. Ja, det beror på vad det är för fråga. Jag vet precis den här systern och att ni tittar upp. Alltså, jag blir inte intresserad av att... Vad har du för system? Jag tänker inte diskutera med dig, men tack för att du ringde. Det får vi ta efter. Tack, hej.